och välkomna till kökets middag. Idag ska vi göra någonting riktigt, riktigt gott. Vi ska göra en krämig oxfilépasta. I den så kommer jag använda oxfilé såklart. Jag kommer göra en krämig sås med grädde, dijonsenap och konjak. Jag kommer använda rigatoni, en pasta med hål i som får såsen att krypa in så blir extra såsigt och krämigt. Jag kommer toppa den med knaperstekt bacon, massa riven parmesan, pepprig rucola. Det här kommer bli så gott, en riktig, riktig helgfavorit. Jag tycker vi börjar. Nu saltar jag bara köttet först runt om. Jag väntar med pepparn för det är en sån här sak som faktiskt kan brännas i pannan. Och sen kommer jag gå i med den i pannan i smör och olja. Sen kommer jag krossa en vitlöksklyfta. Lägga i med timjan så kommer jag ösa smöret på köttbiten så att den får mycket smak. Sen lägger jag över den i en ugnsform in i ugnen och där ska den få gå klart ganska långsamt på låga grader så att den blir riktigt, riktigt rosa inuti och saftig. Igång med såsen och löken börjar mjukna här, ser fin och glansig ut och nu börjar den liksom bli lite söt. Så nu är det dags för resten av ingredienserna. Och då kommer jag ha i, som jag sa, konjak, kommer i fond, kallfond och dijonsenap. Och konjak, ja, man kan göra den här såsen utan konjak om man vill, men den har sin funktion. Karaktären kommer liksom ifrån konjaken och när man har i den så ångar ju ändå alkoholen bort så att det vi har kvar, det är smaken. Har man inte konjak hemma så kan man ju använda whisky eller sherry till exempel. Smaka av. Den är helt perfekt. Kommer gifta sig så fint med oxfilén och rucolan. Och snart så ska vi knapersteka baconet. Det som återstår sen, det är bara att koka pastan. Och sen ska vi lägga upp. Pastan har gått i och nu står jag här och steker knaperstekt bacon. Jag häller upp det på papper så att överflödigt fett får sugas bort ifrån baconet. Ser ni att de är så härligt mörka? Och de här tillför ju både krisp och sälta som är mycket, mycket gott. På den här pastan så kommer jag lägga på rucola som tillför en härlig pepprighet och fräschör. Och även rostade pinjenötter. Hela den här kombinationen är fantastisk och ni måste bara prova den. Jag skulle kunna säga att det här är den absolut godaste oxfilépastan som finns. Och jag hoppas verkligen att ni vill göra den där hemma för den är verkligen värd att göra. Vill ni göra det så hittar ni receptet som vanligt på köket.se. Ha en strålande dag. Hejdå!